Dagens evangelium, pingstdagen. Allsmäktige Gud, genom pingstens ande samlar du och helgar kyrkan bland världens alla folk och länder. Utgjut andens gåvor över hela jorden och låt det under som du gjorde när glädjebudet först förkunnades ske också idag i dina troendes hjärtan. Genom din son. Läsning ur Apostlagärningarna. När pingstdagen kom var de alla församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind. Och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med det ord som anden ingav dem. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himlen. När dånet ljöd samlades hela skaran och förvirringen blev stor när var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning sa de: men är det inte galileer allesammans dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål talas? Vi är parter, medier, elamiter. Vi kommer från Mesopotamien, Judeen och Kappadokien, från Pontos och Asien, från Frygien och Pamfylien, från Egypten och trakten kring Kyrene i Libyen. Vi har kommit hit från Rom, både judar och proselyter. Vi är kretensare och araber. Ändå hör vi dem tala på vårt eget språk om Guds stora gärningar. Så lyder Herrens ord. Du sänder ut din ande. Halleluja, halleluja. Lova Herren, min själ. Herre, min Gud, du är hög och stor. Herre, mångfaldiga är dina verk. Jorden är full av vad du har skapat. Du tar bort deras ande, då förgås det, och vänder åter till stoft igen. Du sänder ut din ande, då skapas det, och du förnyar jordens ansikte. Må Herrens ära förbli i evighet. Må Herren glädja sig över sina verk. Må mina ord vara honom till behag. Må jag få glädja mig i Herren. Du sänder ut din ande. Halleluja, halleluja. Läsning ur Paulus första brev till Korintierna. Ingen kan säga Jesus är Herre om han inte är fylld av den helige ande. Nådegåvorna är olika, men anden densamma. Tjänsterna är olika, men Herren densamme. Verksamheterna är olika, men Gud densamme. Han som verkar i allt och överallt. Hos var och en framträder anden så att den blir till nytta. Ty liksom kroppen är en, har många delar och alla de många kroppsdelarna bildar en enda kropp, så är det också med Kristus. Med en och samma ande har vi alla döpts att höra till en och samma kropp, vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria, och alla vi fått en och samma ande att dricka.
Så lyder Herrens ord. Kom, Guds egen andedräkt. Kom, du rena varma fläkt av Guds rikes ljuvlighet. Kom och fyll vår fattigdom. Kom med all din rikedom. Kom och lys vår vilsenhet. Gjut ditt mod i rädda bröst. Bo i oss och var vår tröst. Bli vår värme, bli vårt stöd. Vila när vår nöd blir lång. Frihet mitt i livets tvång. Svalka mitt i smärtans glöd. Ande, salighetens ljus. Gläd vårt hjärta med ditt rus. Bli dess tysta jubelskri. Utan dig är allting dött. Åldrat, kraftlöst, tomt och trött. Under tidens tyranni. Tvätta rent det fläckade. Vät med dagg det torkade. Läk vår oros djupa sår. Väck till liv det domnade. Värm ur död det stelnade. Samla dem som vilse går. Kom med enhet, kom med frid. Gör vår tid till hoppets tid. Andas i vår längtans bön. Gör oss visa av ditt råd. Gör oss goda av din nåd. Ge oss härlighetens lön. Amen. Alleluja. Åh, du helige ande, kom. Uppfyll dina troendes hjärtan och tänd i oss din kärleks eld. Läsning ur det heliga evangeliet enligt Johannes. På kvällen den första dagen i veckan satt lärjungarna bakom reglade dörrar av rädsla för judarna. Då kom Jesus och stod mitt ibland dem och sade till dem: Frid åt er alla. Sedan visade han dem sina händer och sin sida. Lärjungarna blev glada när de såg Herren. Jesus sade till dem igen: Frid åt er alla. Som Fadern har sänt mig sände jag er. Sedan andades han på dem och sade: Ta emot helig ande. Om ni förlåter någon hans synder så är det förlåtna. Och om ni binder någon i hans synder så är han bunden. Så lyder Herrens evangelium.